Hej på er och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag att jag ska visa er lite grann vad jag har köpt nu när jag har varit iväg. Tanken var inte riktigt att jag skulle shoppa, men det var dagen vi skulle åka hem och allt jobb var klart och så här. Så hade vi ett antal timmar innan planet gick från Palma, så då blev det att vi gick runt på stan och så, och ja, då hittade jag lite grejer. Så jag tänkte helt enkelt ta och vi ser dem idag. Okej då, jag tänker att vi kan börja med den här påsen. Sara gick jag in på. Nu ser jag att det ligger lite huller om buller från olika butiker. Men jag ska försöka lösa det här. Först så har vi en skjorta som är så här. Den är liksom med olika typer av alltså färger och sånt här. Så att rosa ärm. Blårandigt, en hel blå ficka. Ja, alltså ni fattar grejen. Jag har velat ha en sån här typ av skjorta väldigt länge. Och jag tyckte den här var supersöt då. Jag tog den här i storlek L då, för att jag vill ha den så här oversize. Så jag tänker typ såhär, när man är ute med båten, med en bikini under. Alltså jag ser så mycket fram emot sommaren alltså. Åh, vad jag längtar nu. Så att, this one. Och sen så köpte jag också en topp från Zara. Som jag tyckte var väldigt tjusig. Det är den här. Den är alltså så här stickad med grönt och rosa. Jag älskar kombinationen med grönt och rosa. Jag hade ett par byxor som jag har in mind när jag såg den här. Supersöt. Och den har lite så här wannabe korsett liknande. Så. Mm. Så den köpte jag. Sen så köpte jag också ett set. Därifrån. Med... en kjol som är med lila och grönt typ. Så här ser det typ så här fake fickor här fram. Alltså supersöt. Och till det en matchande topp som jag dog för. Mm, alltså så fin. Och den här är ju verkligen så här korsett liknande. Den har så här sömmar så här och den är lite hårdare. Alltså den har ju liksom så här pinnar i eller vad man ska säga. Men jag tyckte bara att den var superfin. Alltså tänkte jag tillsammans. Det ser nästan ut som om man har en klänning på sig. Alltså, I love. Och så kan man ju ha dem för sig och sådär. Men alltså så himla fin. Så det var det jag köpte på Zara. Faktiskt. Sen så var jag inne på Pull&Bear. Jag har aldrig varit inne på en sån butik innan. Jag har vetat om att den butiken finns. Men jag har aldrig varit inne i en sån butik. Och... jag blev faktiskt förvånad, alltså I really like. Jag köpte en hårklämma, en sån här. Jag har en sån här grön från Monki. Och när jag såg den här, jag bara, självklart, jag måste ha den här. Alltså det är ju förutom en blomma. Alltså så himla gullig. Den kostade 5 euro, så typ 50 spänn eller något. Men ja, den var väldigt, väldigt fin. Sen köpte jag också ett sånt här skärp och jag har velat ha ett sånt här väldigt länge för att det är lite så här Y2K, you know. Och det kostade 8 euro. Och det är det här som är plastgenomskinligt med sån här grej, så att... mm, skitnice. Jag har verkligen tänkt på att jag vill ha ett sånt här, men jag har aldrig liksom tagit mig tid så här att beställa. Så nu när jag såg det i butik, jag bara, yes, finally. Och sen så köpte jag ett nytt sånt här fodral till mina AirPods. För att mitt hade gått sönder och det är då en sån här klämma. För jag hänger alltid på den på några nycklar och så. Och den här har liksom små blommor på. Såna här vita, gula blommor. Så den här var supersöt och den kostade typ 50 kronor. Nice! Sen så också på Pull&Bear så köpte jag en present till Carl. Han behöver nya skor och då hittade de här skitsnygga och de kostade typ alltså 220-230 kronor eller någonting. Och det är de här sneakersarna. Riktigt så här snygga, lite så Air Force feeling på dem. Beige, vita, brun sula, våriga, snygga. Så jag hoppas att de passar och att han blir glad för dem. Mm. Sen så var jag inne en sväng på Bershka. Alltså jag älskar Bershka. Men det är så dyr frakt när man beställer därifrån. Så jag köpte den här. Så här baby tea. Alltså så söt. Hjälp vad folk vill med grejer nu. Alltså det här är verkligen så här Y2K. Mm. Cute. Nej men alltså supersöt.
Och sen så hittade jag en sån fin kjol. Så jag tänkte dels till den men också bara generellt. Jag vill ha fler kjolar för jag har typ inte så många. Och den här är så fin. Alltså kolla på den här. Jag hoppas att jag tagit rätt storlek. Oj, jag ser nu att jag är på shortskjol. Såhär skort. Ja, då är det väl bra. Så att man inte visar hela allt. Men så är det lite så här silverdetalj. Så här. Cute. Tänk de två tillsammans. Wow. Sen, alltså de hade de finaste så här stickade klänningarna. Och jag bara, jag ska ha. Jag ska ha. Nu har jag inte sagt priser, men ja, skitsamma. Jag orkar inte. Jag vet knappt ens vad det här är i svenska kronor. Då har vi först den här. Alltså, ser ni på det här? Alltså, det är helt sinnessjukt magiskt. Den går ut lite här nere. Och det är då liksom en tight stickad klänning. Men sen så ryggen är ju verkligen helt öppen. Alltså, ser ni på det här? Alltså, det är så fint. Den är öppen med knut. Nej, men alltså, jag dog när jag såg den här. Och jag började givetvis ha den andra färgen också. Vilket var den här. Alltså, ser ni på den här? Det här är verkligen en solnedgång. Wow. Alltså, så fin. Jag är så redo för lite värme. Oh, och gå runt med en sån här liksom. Hur härligt. Oh. Också på Bershka så köpte jag såna här små färgglada klämmor. Så att jag kan göra. Men alltså hårfrisyr typ sånt här fast med klämmor. Jag har velat ha såna här färgglada väldigt länge. Men jag har inte sett dem någonstans i butik. Så det var lite kul att jag hittade dem. Jag köpte två stycken souvenirer. Alltså jag tycker sånt är lite cringe men det är typ kul cringe. Så att jag bara, of course. Jag älskar också att samla på saker. Ja, så att alltså på Frankfurt flygplats. Jag kan inte riktigt säga, jag vet inte, kan man säga att jag har varit i Tyskland? Jag vet inte, jag spenderade några timmar där i alla fall. Så jag tänkte Frankfurt flygplats. Så att det är en sån här liten magnet liksom. Ja. Så jag får väl åka tillbaka till Tyskland och vara där for real någon gång. Men sen på Palma flygplats så köpte jag den här magneten. Som är en liten buss där det står Mallorca. Cute. Den har kostat typ så här 40 kronor styck så jag bara, it's kind of cute but cringe. But cute. Så då blev det. Sen för plåtningen så hade vi beställt ett par skor via liksom Naked hemsidan som vi skulle ha till fotograferingen som ett alternativ till skor. Men det blev inte att vi använde dem. Men jag fick med mig dem hem. För att jag hade requestat dem. Om man säger så. Alltså såhär, jag vet inte om ni förstår. Men ja, så att jag fick i alla fall med mig dem hem. Och det är de här chunky sneakers från Nakeds hemsida då helt enkelt. Och ja, skitsnygga. Jag vill ju ha liksom färgglada sneakers. Så att ja. Super grateful att jag fick med mig de här. På tal om fotograferingen så vill jag bara säga att det här blir reklam för min kollektion med Naked som släpps den 10 mars. Är det så att ni inte har signat upp er så finns det en länk i beskrivningen där ni kan göra det. Ni bara skriver in er mail, kostar ingenting. Och gör ni det så kommer ni få förtur när kollektionen släpps så att ni hinner shoppa kollektionen innan andra innan den liksom finns officiellt på hemsidan. So I highly recommend. Link down below. På tal om fotograferingen. Jag såg under min förra video när man följde med på fotograferingen att jag fick fråga om så här varför vi plåtade med mobil. Och jag har liksom inte så här reflekterat över det. Jag har ju tänkt som att det är så här, it's kind of obvious. Men jag förstår att folk inte vet. Men det är faktiskt så att nu för tiden så typ på Naked sida när det är liksom folk som släpper kollektioner så fotas i stort sett allting med mobil numera. För att det är liksom det vibet folk typ föredrar. Så att några av mina kollektioner var fotade med systemkamera. Men det, jag vill inte ha det längre för att jag skulle ändå inte riktigt så här publicera dem på min Instagram. För att det passar inte riktigt in. Och liksom typ så här, när Hanna Stjernberg har släppt kollektioner så har alla de bara fotats med mobil exempelvis.
fun fact. Helt enkelt. Men det är lite vad man föredrar helt enkelt. Sen på Frankfurt flygplats på vägen hem så köpte jag en grej till Carl där med. Jag har inte ens öppnat den. Och det är en parfym. Och jag tyckte den här luktade riktigt gott. Något annat jämfört med vad han har här sen innan liksom. Och den här var lite mer, jag tänkte typ såhär en sommarkväll när man hade lite mer så här citrus i sig. Och nej, men den luktade bara så gott. Och det här är från ett märke som jag inte känner till sen innan. Men det är Paco Rabanne. Bra uttal. Men det är den här Phantom heter den. Och som ni ser här så är det en liten robotfigur här. Och det är faktiskt så att flaskan är en robot. It's kind of cool. Så att den i alla fall. Men den luktade jättegott. Och sen så när man köpte den här så fick man också en bag till. Gratis. Så weekend bag. Typ den här. Så att den kan han ha när vi ska på, jag vet inte. Någonting. De var gratis i alla fall. Men tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!